Morgonklippet presenteras av Kalix Maskiner, Nyab, Exentus Biluthyrning och Luleå Hamn. Ja, välkommen till presskonferensen efter Luleå och Timrå. Vi börjar med gästerna. Hur ser vi tillbaka på kvällens match? Ja, om man säger så här, om vi ska sammanfatta från första perioden, så tycker jag att vi gör en rätt så dålig första period. Jag tycker att Luleå är klart bättre än oss och skapar många bra målchanser, men vi får inte till vårt försvarsspel riktigt. Vi är lite på härdarna, men vi kommer undan ändå liksom 1-0 där, och det känns ändå som vi är med i matchen, va? Vi hade pratat väldigt mycket om att ha tålamod i den här matchen, och jag tycker att det har killarna. Jag tycker att vi gör en bättre andra period, och den blir ju väldigt ryckig då med alla utvisningar som kommer i andra perioden där, och vi får en hel del powerplay, och det var ju riktigt dåligt i första perioden där powerplay vi hade, men vi fick väl igång lite bättre och kunde göra 2 mål där, va? Så att en period som vi är nöjd med då, när vi kan komma in med de siffrorna vi hade. Sen är det ju en jämn, tycker jag, sista period med målchanser åt bägge håll, va? Och vi har ett bra målvaktsspel idag. Jag tycker att vi har för oss väldigt bra i vårt försvarsspel. Boxplay-killarna gör ett heroiskt jobb på slutet där som räddar den här poängen. Och vi kan avgöra med på en kontring då, som är väldigt skönt för oss. Fråga till Fredrik. Ja, hur ser du på... Det är svårt att säga. Domarna får ju gå in och kolla på videor, så att jag antar att de har tagit rätt beslut. Va? Så att, det är ju ofta sådana här. De kommer med hög fart, men det är lite tufft. Men jag kan väl inte säga varken till eller från, eftersom jag inte har sett situation. Fler frågor? Henrik, hur ser du på kvällens match? Jag tycker vi startar helt okej i första perioden. Vi rör på oss bra, flyttar pucken bra, och vi har... ett bra passningsspel, tycker jag. Vi skapar ganska mycket spel i Timrås zon, men tyvärr gör vi bara 1 mål. Vi ska ha gjort fler, tycker jag, i den perioden. Andra perioden tycker jag också att vi kommer igång bra i början. Sen tappar vi lite fokus. Det blir en del utvisningar. Vi drar på oss en onödig utvisning. Timrå får komma tillbaka i matchen. Tredje perioden gör vi ett försök, men jag tycker att vi är för omständiga. Vi får något powerplay, men vi spelar mest bara runt pucken. Jag tycker inte vi tar speciellt mycket avslut, så det är inte så svårt att försvara sig mot oss, tycker jag. Där måste vi vara lite mer attackpsyke på oss. Sen i sadden här så har vi väl pucken i 2,5 minuter, och så strular vi med han och går bort oss, och så blir det friläge och Timrå vinner med, ja, i förlängningen. Det känns som att vi slarvar bort poäng här idag, men så är det. Vi får lära av oss och gå vidare. Frågor? Är det någon speciell? Ja, när man är 6 man på banan och man tar pucken är väl onödigt. När man slår klubban i sargen kanske är onödigt. Sen tycker jag väl domarna, tycker jag, är ena utvisningen som Erik får, det är ju inte ens på Timrå spelaren. Så det är ju en det styrpar han ju. Men de gör också fel ibland. Så det får man ju liksom ta. Sen kan jag väl tycka det på Tyrvänens matchstraff, att få han en 5 för tacklingen, och det är hög fart, det kan jag köpa att det är liksom, och det, men Timrå-spelare kommer jagandes bakifrån med en crosschecking i nacken, och det är väl ungefär lika farligt, kan jag tycka. Så att det blir 2 minuter på den och 5 minuter på våran, det tycker jag är jag vet inte om jag råd säga, men jag tycker att det är dåligt.